God morgon internet! En sak idag ska, ska handla om drönare igen. Um, den här gången så är det på grund av att Amazon har släppt en ny drönare, eller rättare sagt man har presenterat en ny drönare som man kommer att använda för sina last mile deliveries. Så jag ska snart berätta mer om den och vad det är som jag tycker är så speciellt med det som händer där nu. Men först bara lite grann om det här eventet. Det heter alltså Remars och det är en, en öppen variant av Jeff Bezos eh, privata lilla lekstuga som han har haft i ett antal år. En konferens som heter Mars. Det står alltså för Machine Learning, Automation, Robotics och Space. <laughs> det är så jätteskönt. Och Nu har man då öppnat upp, eller gjort en öppen variant av det här som går i Las Vegas nu fjärde till, till sjunde. Eh, och en konferensbiljett kostar 1999 dollar. Jag är väldigt sugen på att åka dit nästa år kan jag säga, för det verkar vara magiskt innehåll <hör> Anyway, den här nya drönaren, alltså Amazon har ju, har ju pysslat med drönare ganska länge nu och försökt hitta ett sätt att använda drönare för, för last mile, eller i det här fallet last 15 miles, för det är så långt den kan ta sig, det är alltså 24 kilometer. Eh, och den här, den här sträckan då på 24 kilometer kan den frakta lite drygt 2 kilo, 2,25 kilo, 5 pounds. Eh, och allt det där det har vi liksom hört innan. Och att Amazon gör drönare har vi hört innan två saker speciella här och Det första är konstruktionen av den här drönaren. Den är alltså konstruerad i en hektagon med, med sex stycken motorer, eh, propellrar. Den har en, en ram runt sig som gör att när den, när den har lyft, alltså det är som en, en VTOL, alltså Vertical Take-Off and Landing. Den kan lyfta och landa helt vertikalt. Men sen så kan den använda den här ramen runt sina propellrar, sina rotorer, kan den använda som ett, ett plan. Va, så den, alltså un, ungefär som ett vingplan. Så att den kan då vara effektivare när den, när den flyger rakt fram. Samtidigt är det här gjort med ytterst få rörliga delar. Det finns liksom inga gimbles i den utan i praktiken, det enda som roterar det är, det är själva rotorerna, alltså propellrarna. I övrigt så är den, äm, är den helt fast. Äm, den har massor med sensorer av alla olika slag. Det är optiska sensorer, det är infraröda sensorer, det är audiosensorer, det är ja, allt du kan tänka dig egentligen för att vara så ska man säga, så, så redundant som möjligt. Och alla de här sensorerna de kan, de kan arbeta helt oberoende av varandra. Och hamnar den i en situation som den har, har svårt att klura ut så krävs det liksom ett godkännande från alla sensorerna. Det är lite grann som man brukade prata om, om månfarkosterna sådär, alltså att, att det finns liksom ett, ett internt system av checks and balances där, där alla, alla sensorerna med sina respektive processorer ska vara överens om att det här är okej okay att göra. Och det här har man gjort, dels för den, den vad ska man säga, enkla begripliga redundansen, att den ska kunna ta sig fram i dimma och mörker och hantera bland annat det här med att den, att den kan titta ovanför sig för kraftledningar och så där. Um, men också för att den ska vara helt autonom. Så att om den tappar kontakten med, med omvärlden, om den tappar liksom internetanslutningen, så ska den fortfarande kunna fatta egna beslut och, och, och vara en säker farkost där ute. Grymt! Jättespännande, otroligt spännande koncept. Ni måste gå in och titta på bilderna på den här. Men det som jag egentligen tycker är allra mest spännande är att Amazon har skapat säger man i alla fall, all den här hårdvaran själv. Sensorerna är egendesignade och egenbyggda. Eh, mjukvaran, AI som driver det här, har man skapat helt själv från grunden. Eh, och det här, är, det här tycker jag är sjukt spännande. För vi har en värld idag där samtidigt som insteget hur att komma igång och göra någonting är otroligt lågt. Om vi tar drönare drönarexemplet så ville Varbergs kommun testa lite grejer med drönare. De har gjort jättebra grejer. Och då köper man medvetet de allra billigaste drönarna kan man säga, från, från DJI för att man insteget är så lågt. Va? Man kan säga att en, en enkel drönare idag, det är en commodity, det är en råvara. Den är, liksom, den är tillgänglig för alla. Och det gör att, du, att i och med att insteget är lågt så får du en kraft underifrån som kan testa och utveckla och driva, eh, driva det här framåt. Men sen i andra änden så har du det som Amazon gör nu, eller det som Apple har gjort med sina egna processorer i, i telefonerna. Eller som, som eh, Facebook och, och Google har gjort när man utvecklar helt egen serverarkitektur och sådär. När du, när du har så mycket pengar som de här företagen har och du kommer till den nivån att du, att du liksom har resurserna att göra egna investeringar i det som andra betraktar som råvara, alltså där andra köper commodities och köper den vanliga Intel-processorn, så kan Apple då liksom eh, använda det som en konkurrensfördel. Och det som är så spännande med detta, och det som är så häftigt med detta, det är att det här driver utvecklingen. För om vi, om vi tar DJI med drönarna som ett exempel, så är det är klart att de är utmanade underifrån av extremt billiga kloner som bara liksom rippar deras teknik rakt av. Och det finns några få drönarföretag som är med och försöker konkurrera med dem på vad ska man säga, på samma nivå av, av utvecklingskurva. Men sen från andra hållet så kommer ju då ett tryck också ifrån en, en aktör som Amazon som nu helt plötsligt ger sig in här och bygger drönare. Och Jag har varit inne på det för att jag, det här med teknikjättarna, vi har en förmåga att se det som väldigt negativt att de sitter och tjänar så mycket pengar som de gör. Men om de inte hade dratt in de pengarna så hade de inte haft de musklerna och de resurserna och göra den här sortens utvecklingsprojekt. Och ganska ofta så landar den diskussionen i att vi ska göra så här otroligt spejsiga grejer. Liksom. Vi ska ge internet till alla med hjälp av, av satelliter eller luftballonger eller vi ska, ja ni vet så här, moonshots, Alltså verkligen far out. Men ibland så lägger de de pengarna också på att, att återuppfinna en kategori och gå in och utveckla egna sensorer för drönare. Och det tror jag vi vinner på allihopa. Anyway, det här var En sak idag med mig och Kim Jardenberg. Gå in och kolla på den här coola drönaren som Amazon har lanserat nu. Och så ses vi imorgon bitti igen för en ny En sak idag.